Kapten Svartskägg, Long Ben Avery, Kapten Kidd. Listan över berömda pirater som härjat på haven kan göras lång. Under sjörövarnas gyllene tid, under 1500- och 1600-talet, var ingen säker ute till havs. Med sina svartvita Jolly Roger-flaggor överraskade och plundrade dessa skräckinjagade pirater handelsskeppen ute på haven. Idag är sjörövartrenden på modet sedan några år tillbaka. Felix Graf von Luckner anses idag vara världens sista riktiga sjörövare. Han verkade så sent som under första världskriget. I Sverige är det idag inte många som har hört talas om denna äventyrliga krigshjälte och pirat, trots att han var gift med en svenska och bodde i Malmö under flera år. Felix von Luckner föddes nära Dresden i Tyskland 1881. Han kom från en fin familj med en far som var greve och yrkesofficer. Felix hade i tidig ålder svårt att klara sig i skolan. Blev han underkänd i skolan var det inte ovanligt att han fick ett kuckstryk av sin stränge far. Felix farmor behandlade honom däremot mer kärleksfullt och lovade honom belöning i form av pengar om han klarade sig igenom skolan. Han lyckades lura sin farmor om sina resultat och fick därför pengarna. När hans bluff uppdagades valde den nu 13 år gamla Felix att rymma hemifrån med sin skam och rädsla för sin far. Havet hade alltid lockat Felix. Något som kan tyckas märkligt med tanke på var han växte upp. Då pratar vi om Dresden och tyska Sachsen, det är ju ett innanland, va? Så att von Luckner blev alltså marinofficer, där finns ju inga större sjöar, men jag säger så, i Sachsen. Det är en ganska fantastisk grej på det, och därför så kallar ju tyskarna också för der Seeräuber aus Sachsen, alltså sjörövaren från Sachsen, vilket är ganska fantastiskt. Felix sökte jobb på olika fartyg som skeppsgosse, men han hade varken erfarenhet eller åldern inne för detta. För att inte bli igenkänd med grevenamnet Luckner antog han namnet Fylax Lydicke. I hamnen lärde han sig känna en pensionerad sjöman som tog hand om Felix och hjälpte honom ombord på det ryska skeppet Niobe. Under de kommande åren reste den unge Felix runt i världen på olika båtar, främst i regioner kring Australien och Amerika. Han var även i Sverige och lärde sig svenska av de sjömän han arbetade med. Under dessa år på havet upplevde han fantastiska äventyr. Det mest fantastiska äventyret tycker jag var när han skulle upp i masterna på en, förmodligen på en femmastare, och ramlade ner. Och han hade två, som han sa, han hade två val, att antingen ramla direkt på däcket och slå ihjäl sig eller ramla i vattnet och överleva. Och han föredrog att falla ner i vattnet. Och det var bara det att detta är segelfartyg, och jag tror det var en rysk kapten, och de tyckte väl att unga tyska matroser, det kunde man väl ha och mista, va. Men därför att du kan inte vända ett segelfartyg hur lätt som helst att komma tillbaka och hämta upp honom. Men de räddade honom. Men under tiden då påstår von Luckner själv att en stor albatrossfågel betraktade honom som mat och försökte fånga honom. Det var det att von Luckner fick tag i fågelns bägge fötter och kunde hålla sig flytande på det viset. Detta är en typisk von Luckners gröna. Den kan vara sann. Den kan vara sann. Under vissa perioder stannade han i land för att söka ett passande yrke. I Australien fick han även chansen att prova på en karriär som proffsboxare. Något som passade Luckners kraftiga fysik. Men hans längtan till havet kom alltid tillbaka. Och snart var han ute till sjöss igen. Luckner hade under 6 års tid arbetat på flera stora skepp och blivit en duktig sjöman. Men han saknade utbildning och sökte sig därför till navigationsskolan i Lübeck, där han kom in. Felix utbildade sig vidare och var vid första världskrigets utbrott den enda officer vid den tyska flottan med erfarenhet från både stora segelskepp och kryssare. Mest spännande uppdrag under kriget var ju detta att han, som jag i alla fall hävdar, att han blev den sista sjörövaren i den klassiska meningen, med att han kapade andra fartyg med segelfartyg. Och bakgrunden till det var ju att Tyskland var utsatt för en sjöblockad. Och då pratar vi om åren 1914-1915. Och då fick på konstiga vägar Luckner
uppgiften att med ett segel, med ett, en hjälpkryssare, alltså en i tung metallbyggd hjälpkryssare som skulle kläs med trä, så att det blev precis som ett hederligt gammalt segelfartyg. Och poängen med det var att i och med att det var mycket trä i båten, så låg den ju högre i vattnet, så att de kunde undgå de minor som engelsmännen och fransmän och andra hade lagt i farvatten utanför Tyskland. Så att han kunde komma ut med den här båten. Han bröt så att säga blockaden, och den båten hette ju Sea Adler, alltså havsörnen. Luckner och hans besättning utgav sig för att vara norska fiskare. Norge var neutralt under kriget och Felix såg till att alla i besättningen var norsktalande, samt att alla papper på båten var norska. Som kapten hade man ofta sin fru ombord på norska båtar, något Luckner kände till. En ung man i besättningen med kvinnliga drag fick klä ut sig till kvinna när fiendeskeppen närmade sig. Allt för att illusionen skulle verka riktig. Hans skepp Havsörnen lyckades ta sig igenom den engelska blockaden och påbörjade sedan sin sjörövarfärd genom Atlanten. Förbi Sydamerika och över till Stilla havet mot Australien. På vägen sänkte och plundrade Luckner med besättning 14 fiendeskepp. Detta utan att döda någon. Så därför var han även lite hjälte på den allierade sidan efter kriget. Och detta berodde mycket på att han hade, alltså alla de fångar han tog överlevde. Det finns ett dödsfall belagt, en ung soldat, en ung engelsk matros som dödades under en granatbeskjutning. Men det är också det enda fallet vi har på att en sjöofficer eller sjöman har fallit till offer för en Luckners härjningar. För han härjade verkligen över hela Stilla havet och Atlanten och överallt. Luckner behandlade sina fångar väl, och det kan snarare betraktas som gäster på hans skepp än som fångar. Utanför ön Mopelia i Stilla havet var skeppet Havsörnen tvungen att lägga till en bit utanför lagunen. Skeppet förliste här, men vad som egentligen hände med Havsörnen är omtvistat, och det finns flera versioner av vad som egentligen skedde. Luckner påstår att en tsunami sänkte skeppet, medan amerikanska fångar menar att det var normala vågor som fick skeppet att gå på grund, medan besättningen och fångarna hade picknick i land. Luckner med fem av hans män seglade iväg i en liten båt med mål att nå Fiji och där kapa ett skepp och återvända till besättningen. De seglade mellan Koksöarna som förlista norrmän, men blev slutligen avslöjade och gripna på den nya seländska ön Moti. De lyckades rymma, men de blev ikappseglade och åter tillfångatagna. Först 1919 återvände Luckner till Tyskland och Hall. För sina insatser i kriget tilldelas han Pour le Mérite, Tysklands finaste militära utmärkelse, och han hyllades som en krigshjälte i hela världen. 1924 gifte han sig för andra gången, denna gången med en svenska, Ingeborg Engström, som bodde i den stora villan Fridhemsborg i Malmö. Hon var dotter till en förmögen industriman som var direktör på sockerfabriken. I bröllopet deltog mycket fint folk, däribland landshövdingen i Malmö. Alltså efter kriget, det var två viktiga saker som hände. Han gifte sig i Malmö. Det var den ena saken. Den andra var att han satte sig vid sitt skrivbord och skrev sin roman, alltså Havets demon, som den kommer heta på svenska, som översattes till en mängd av språk. Och den boken, den betraktar jag som en av de roligaste pojkböcker, för man får nog säga att det är en pojkbok i alla fall. Och den är fullt i klass med Münchhausen och Karl May och andra dåtida tyska författare. Münchhausen var ju ännu tidigare. Och den boken blev en bestseller, och alla unga tyska, inte minst unga tyska grabbar, såg upp till den fantastiska farbror Luckner, som inte bara skrev bra, han pratade bra, han var ute och höll massor av föredrag och charmade sin publik och tjänade säkert också mycket bra pengar på detta. Och sen gjorde han ju då liksom en propagandatur ju. Han åkte runt hela jordklotet och pratade om sitt liv. Under Hitlerregimens början erbjöd von Luckner nazisterna sina tjänster, utan att för den delen vara nazist eller partimedlem. Han hade träffat Hitler flera gånger
och fick honom att gå med på sitt stora projekt. Att segla jorden runt med en havsörnen-kopia och göra propaganda för det nya Tyskland. Luckner fick pengar ur bland annat Hitlers egen ficka och gav sig ut med fartyget Setufeld tillsammans med sin svenska fru Ingeborg. Snart förvandlade von Luckner resan till en makalös ego- och nöjestripp och struntade helt i den nazistiska saken. Det var nämligen så att på den här båten så fanns det en nazistisk spion ombord. Och han skickade hela tiden hem rapporter om hur jäkligt von Luckner uppförde sig. Va? Och jag brukar säga det att hade han haft valet att slänga ut de nazistiska propagandatidskrifterna för att få mer plats i sin champagne så hade han definitivt gjort det. Allt detta slutade i att han blev föremål för en hedersdomstol och där kunde det gått mycket illa för von Luckner. Han kunde ha blivit avrättad för att ha försnillat pengar för att ha beljugit Hitlerregimen. Det blev en hedersdomstol med alla de nazistiska topparna. Så Heydrich, Himmler, storamiralen Raeder, alla andra var med och han dömdes till att bli en så kallad icke-person. Alltså han blev inte avrättad, men han blev en icke-person. Alltså alla hans böcker togs bort från biblioteket i Tyskland. Han fick inte lov, hans namn fick inte förekomma i tidningarna. Och han fick inte lov att hålla sina föredrag och sova, så att han fick dra sig tillbaka till den tyska staden Halle där han levde som en fattig pensionär. När kriget vände 1945 bombade USA flera tyska städer. Halle var en av de städer som skulle bombas. Men Luckner räddade staden från total förstörelse. Enligt vissa uppgifter ska borgmästaren i Halle bett Luckner att förhandla med amerikanerna om att staden skulle överge sig till de allierade, vilket han gjorde. Han ska ha visat upp sina utmärkelser han fick på sin bokturné i USA och på det sättet räddat staden. 1953 fick Luckner hedersutmärkelser för sina insatser för staden Hall. Han flyttade till Malmö tillsammans med Ingeborg där de bosatte sig på Drottningtorget 6. Jag upplevde, fick träffa Felix första gången när jag var 13 år gammal. Kom hem från skolan och blev rent fascinerad av den här gamla man som hade kommit hälsa på hos min familj på grund av att min stora syster hade bott i Halle och de var bekanta med varandra redan där nere i Halle. Von Luckner tyckte mycket om att berätta om sitt liv. Han överdrev gärna och det är ibland svårt att veta vad som är sant och vad som är hans skröna. Och det är strålande denna gången när han här i Sverige på 60-talets början, alltså så kom det ett rykte om att von Luckner skulle få Nobels fredspris. Och, vilket ju var totalt osannolikt. Och han var själv lite generad och lär ha sagt i en intervju i någon av våra Malmö-tidningarna att när inte Gandhi fick det så ska inte jag ha det, sa han. Och sen visade det sig när man kollar upp det att ryktet kommer från honom själv. Det var han själv som hade släppt ut det. Det var von Luckner i sin bryn. Von Luckner hade efter alla år vid havet behållit sin ofantliga styrka. Han var känd för att bland annat kunna riva itu en telefonkatalog med bara händerna. Något han gärna demonstrerade. Han var fruktansvärt stark. Fortfarande. Fast han hade... Jag tror han hade redan fyllt 80 år. Det var så sent som 1965. Då stack vi fram en krona. Den ser likadan ut idag. Och då tog han mellan fingrarna åt oss alla häpna åskådare. Han hade sin husdoktor med sig. Han ville förbjuda honom att göra det. Men han gjorde det då knallröd i ansiktet. Tog han den här mellan en krona mellan. Vad trodde det var? Att vi trodde han trollade, det var inte overkligt. Men han faktiskt bockade så här. Även om alla hans äventyr inte är helt sanna, är det ändå ett otroligt fascinerande liv han levt. Han var en stor humanist och levde efter vad han trodde var rätt och riktigt. 1966 avled Felix von Luckner på Malmö allmänna sjukhus, 85 år gammal. I Tyskland är von Luckner idag ett känt namn för de flesta. Där finns ett antal biografier utgivna om honom
och kan uppmärksammas med bland annat en staty i staden Hall. I Sverige är von Luck något okänt namn. Hans självbiografi har inte givits ut på länge och det finns nästan inget kvar som bevarar minnet av hans tid i Malmö. Luckner själv var mycket förtjust i Skåne och under sin tid i Malmö lär han ha haft titeln Limhamnare på sitt visitkort. Mitt stora mål är ju att få en liten gata uppkallad till efter von Luckner och mitt förslag är att det ska heta von Luckners gatlopp. Det ska vara en mycket, mycket kort gatsträcka, gärna i Västra hamnen. Med en kärlek till havet och människan har Felix von Luckner idag lämnat sina otroliga historier efter sig. Med en såväl fysisk som mental styrka imponerade han på alla i sin närhet. Även om hans berättelser inte alltid är helt sanna, överträffar ändå verkligheten fantasin för denna äventyrliga humanist.